Då kan du lyfta på den första duken. Vad är det för del? Robert, vad är ditt svar? Jag svarar hjärta. Mulle? Hjärta. Rätt svar är hjärta. 1-1. Fråga 2. Ni kan lyfta på den andra duken. Vad är det för del? Mulle, vad är ditt svar? Njure. Robert, vad är ditt svar? Jag har svarat njure. Rätt svar är njure. 2-2. Fråga 3. Så kan du lyfta på den tredje duken. Det är en växt som finns på farmen. Vad heter den? Robert, vad är ditt svar? Jag har svarat hallon. Mulle, vad är ditt svar? Björk. Rätt svar är vinbär. Det betyder att båda har fel och det står fortfarande 2-2. Fråga 4. Hur många skor har er häst Orten? Mulle, vad är ditt svar? Noll. Robert? Jag svarar noll. Rätt svar är noll. 3-3 står det. Om en svarar rätt nu, en svarar fel, så har vi en vinnare. Fråga 5. Hur många djur med klövar finns det just nu på farmen? Robert, vad är ditt svar? Jag har svarat 10. Ulla? 7. Har en rätt nu? Och en fel? Så har vi en vinnare. Det finns 2 kor på farmen. En sugga. 2 kultingar. Och 5 slaktgrisar. Shit. Totalt 10 stycken. Yes! Rätt svar, Robert. Det betyder att du har vunnit. Det betyder också att du har vunnit amulett nummer 2. Grattis!